Någonstans på ett underskönt ställe ligger Mumindalen. Jag tycker inte om vintern. En värld full av överraskningar och av förundran. Man kan redan känna vintern i luften. Vi måste förbereda oss väl för den stora kölden. God natt, sov gott. God natt, kära familj. Hallå, hallå. Upp och hoppa. Ni kan inte sova bort hela vintern. Nu ska alla ta det lugnt. Kors, vad händer? Mamma, någon står för dörren. Någon som kallas julen. Världen är full av stora och häpnadsväckande saker som bara väntar på de som inte är beredda. Det ser ut som presenter. Åh, så spännande. Vad ska allt det här betyda? Jag ska ta reda på vem den här julen riktigt är. Möt Mumintrollet och alla hans vänner på ett spännande äventyr om julen. Ohoj och hej! Jag tror vi har en gammal bok någonstans som förklarar hur julgranar ser ut och var man hittar dem. Vad skulle göra julen glad, tro? Jag undrar hur den ser ut, den där julen. Som en vacker sjöhäst. Trollvinter i Mumindalen. Snart på bio.